Jag tycker att det här är lite otäckt. Det är ingen fara alls, det här är bara ett Roblox-spel. Så det här är lugnt, men det kan vara lite läskigt. Men det kommer inte vara jätteläskigt, jag lovar dig, okej? Okay? Ja, om du lovar det så. Okej, okay, om du får dig att må lite bättre och bli lite mindre rädd och sluta tänka på det här läskiga. Då kan jag bara säga, nu kör vi. Juff. Nej, sluta, sluta! Missa inte Tomens egna tröja på pandai.se. Så den här videon ska vara alltså... Jeff, vad gör du? Det är läskigt. Vad gör Jeff? Sluta! Jeff, du behöver inte vara med och kolla om du inte vill. Nej, får jag ligga här ner och kolla så länge? Ja, självklart. Man behöver inte se på det här om du vill. Men mina vänner, ni behöver inte vara oroliga att det kommer bli för läskigt. Det är ingen fara. Det är inte jätteläskigt det här. Men Jeff är lite extra rädd. Wow! Okej, okay, så här börjar historien alltså. Det verkar som att vi är ute... i skogen. Jajamän, de håller på kampar och grejer här. Oh my god, den här campingen kommer bli den bästa i världen! Woo! Ja, det här kommer bli den bästa campingtrippen någonsin. Jag vet inte riktigt. Jag har en dålig känsla över det här. Okej, så det verkar som att det är ett gäng ändå som är ute och ska kampa som sagt. Och vi får se vad som händer härnäst. Har de gått och lagt sig nu? Jag vet inte riktigt. Nej, de sitter vid lägerelden nu. Och dricker lite Sprite och äter lite god mat och grejer. Okej, de har inte gått och lagt sig än i alla fall. Om, det här är så gott! Ja, eller hur? Det här är det bästa någonsin! Hej, vännen. Jag har sett att du verkar vara lite orolig. Här, ta lite dricka. Nej, jag är så orolig. Det känns som att någonting hemskt kommer att hända. Tack ändå. Så det är en person här nu som är lite skeptisk. Som känner på sig att något hemskt kommer att hända. Och vi får helt enkelt se vad som... Wow, okej, då har det blivit mörkt här nu. Vi får se vad som händer helt enkelt. Okej, då är det dags att gå och lägga sig. Slå av elden. Ja, jag kommer att sova bredvid våran lärare. Bara ifall att det händer något. Ha! Vilken tönt han är. Ha! Tror du på spöken eller? Så det verkar som att två av personerna tycker det är lugnt. Det här är alltså läraren som ligger här också. Och sen har vi den här killen som verkligen känner på sig att någonting hemskt kommer att hända. Och så står jag och hoppar på honom. Okej, vi gör så här. Oh, vänta, jag har en lantern. Coolt. Vi går vidare och ser efter vad som händer här näst i historien. Och what? Okej, de ligger och sover här. Nice. Alla ligger och snarkar så gött. Men ligger den här och snarkar? Wow, till och med han har lyckats sova. Han som var så rädd. Alla ligger och sover. Oh, vänta nu. Det är någonting som rör sig ute i skogen, mina vänner. Det verkar som att de rör sig mot den här campingen. Och de ligger och sover. Okej, okay, all right. Men vem kan det vara? Kan det vara någon som vill dem väl? Eller, wow! Skojar du med mig? Vad var det där för någonting? Och det var den här personen alltså som dök upp. Vad är han säger för någonting? Ah, vi har några nya människor i min skog. Jag kommer se till att en i taget försvinner varje natt. Okej. Du är lite creepy, mannen. Du är lite creepy. Varför skulle du vilja att de försvinner? Men de har inte gjort någonting här. Men all right, strunt samma. Vi går in i nästa rum och ser efter vad som händer där. Ligger folk kvar? Yes, alla ligger kvar. Han ligger kvar. Och han ligger kvar, verkar som... Åh oh, nej! Han tog den här personen som var så rädd. Ligger han i den här säcken nu? Hej då. Nu tar jag dig. Åh nej. Okej, farväl antar jag. Tommy. Ja, vad är det? Jag vågar inte riktigt kolla. Det är lugnt. Du behöver inte kolla. Du kan bara lyssna om du vill, okej? Okay? Okej, mina vänner, skriv i kommentarsfältet. Tycker du också det är lika läskigt som Jeff? Jag vet, Jeff är jättelätt skrämd, så... jag tror det är ganska lugnt, va? Men vi ska se nu. Okej, okay, nu borde de ha upptäckt att den här personen är borta. Holy moly! Vart tog Jake vägen? Han kanske gick ut i skogen för att kissa bara. Eller bajsa. Ingen fara! Jag har ringt 112. Polisen kommer vara här inom 4 dagar. What? 4 dagar? Skojar du med mig? De är så långt ute i skogen så det tar 4 dagar för polisen att komma ut hit. Oh my god. Okej, det här är problemet. Det här är stort rackars problem. Och nu är det ny natt alltså. Oh nej. Det är bara 3 mer människor att ta. Är det bara jag som tycker att det är väldigt läskigt? Okej, okay. Varför sover ni ute om en annan person har blivit bortförd precis? Då borde du inte sova ute. Okej, okay. Han har tagit en person till. Så nu är det bara 3 stycken kvar som sagt. Okej, okay. Vi går in i nästa här och så efter. Då har de säkert upptäckt nu att en till som försvunnit. Åh nej! Jimmy har också försvunnit! Ingen panik! Polisen kommer att vara här inom 3 dagar! Och i natt sitter jag som vakt.
Det där rimade. Okej. Så nu har de fattat att det är något skumt som förskår i alla fall. Den där Jake, han kanske inte var så dum ändå. Han kände ju på sig att det var något skumt som var på gång. Så att han gjorde nog rätt. Åh nej, vänta nu. Nu är det bara två personer kvar. Åh nej, okej. Jag vet vad du håller på med. Åh, han ligger och sover. Och sen är det... Men what? Vad håller du på med? Du ska sitta vakt. Han sover! Okej, det här är inte så smart ska jag säga. Nu är det bara två personer kvar. Okej, det var inte smart alls. Oh, om vi inte går härifrån i natt så kommer vi båda vara bortrövade. Helt korrekt! Han kommer hitta oss oavsett vad. Om vi bara hade vapen så vi kunde försvara oss. I natt så sitter vi båda som vakt. Det där rimmade igen. Okej, så de har fattat nu i alla fall. Det är bara två personer kvar. Trots att man ser tre utav samma. Men han liksom står på olika ställen. Så att... De ska nu försöka tillsammans sitta vakt och se efter att försöka skydda sig själva. Åh nej, vad har hänt här nu? Det är någonting som inte riktigt känns rätt. Ja, han kanske letar efter oss just nu. Ja, det är korrekt. Jag måste gå och kissa här ute i skogen. Förhoppningsvis händer ingenting dumt. Åh nej, varför går jag då och kissar för? Det var det dummaste jag hört. Okej, se till att ta det väldigt försiktigt bara. Jag gillar att jag har olika röster till samma personer hela tiden. Jag kan inte hålla koll på allting. Wow, vänta, nu är det helt tomt där. Vart är han som stod och kissade? Han stod ju här någonstans och kissade. What? Vad är det som händer, mina vänner? Nu har jag dig! Åh nej, han tar den där sista personen! Ser ni? Han sliter in han i skogen! Men vänta nu, vart tog den här personen som stod och kissade på vägen? Han som är själva läraren på det här stället. What? Vänta nu. What? Vänta nu. Du fattar inte jag någonting. Vi går in till nästa. Och, nu kommer han tillbaks. Han kommer tillbaks nu. Jag är tillbaks! Vart har Danny tagit vägen? Danny, det måste vara han som varit insläpat i skogen, mina vänner. Och nej, nu är det bara den här läraren kvar. Alla andra är bortrövade av den här läskiga personen. Okej, vad händer nu? Oh, what? Vänta, polisen här tror jag. Jag tror polisen är här. Ah, nej, polisen står fast i en köbildning. Vi börjar närma oss campen. Jag har hört att det är något hemskt som har hänt. Okej, så polisen är alltså på väg, men de är fast i kö. Helt enkelt. Vilken ful bil de har. De har världens fulaste bil. Vi går in till nästa och kollar här. Oh my god! Vänta, polisen kommer in nu i alla fall. De är på väg in och då ser de allt det här. Du är för sen, står det. What? Oh, och jag brinner också. Åh nej, och det är ett huvud på en pinne här. Vad är det som har hänt egentligen? Allting har brunnit upp. Och jag dog nu. Men då är frågan nu, vad händer inne i nästa scen? Wow. Vänta, vad var det här för någonting? Det ser jättekonstigt ut, mina vänner. Vad ska vi göra? Vi har en röd prick här som vi kan gå på. Ge tumme upp ifall du tycker jag ska gå på den här pricken så får vi se vad som händer. Förhoppningsvis så kommer vi nog inte dö eller någonting. Wow! Jag tar tillbaka allting jag sa.